Hörrni, vi har ju fått resa ett tält här som kan kallas en tältkyrka. Och det finns ju katedraler och det finns kyrkor och det finns missionshus och det finns kapell. Eller hur? Och Anders Karlsson, han har startat ett kapell för han vill sjunga om Jesus. Och det är några av deltagarna här som är ute tillsammans och sjunger. Och det är Ingrid som är vokalist i det. Välkommen upp Ingrid, och så får ni sjunga ett par sånger nu. Med silver, myrra och guld, kanel.
mycket.